dröm. Tracy! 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 Men jag har gjort mina läxor! Tracy, jag vet att du inte har det, för jag har pratat med magistern. Men någon som inte är min magister. Han bara pluggar till lärare. Vilket bevisar hur mycket du vet. Jag trodde att du gillade honom. Inte nu längre. Han har bara dumma idéer. Nå, vem ska få läsa upp sin läxa för hela klassen? Var modiga nu. Ingen kommer att skratta. Tracy Beaker. Fröken säger aldrig till oss att läsa upp läxan. Jag kan inte. Varför det? Min arbetsbok blev stulen. Alltså, vem skulle vilja stjäla din arbetsbok? En hund. Jaha. Och hur såg den här hunden ut då? Som du! Tracy Beaker, kom tillbaka hit! Vov, vov, vov! Jag har inte tid med sånt här idag! Jag ska på intervju, kom tillbaka dit in nu! Måste jag? Måste äta. Hon kan äta hur mycket hon vill när vi har löst mysteriet med läxan som saknas. Men jag har ju gjort den! Tracy, snälla. Hon har gjort den. Nej, sluta nu. Du vet vad näsan växer när man ljuger för mycket. Det är sant, jag såg det. Hon har gjort den. Alla vi såg det. Det här är ingen hjälp. Hon måste lära sig att inte ljuga. Jag ljuger inte! Okej. Okay. Ditt problem är att du inte förstår skillnaden mellan sanning och önsketänkande. Om du hade velat att det här var chokladkaka så hade du sagt att det var det. Och vad är det? En tallrik jordgubbar med grädde? Ah! Ja, Elin. Det var ditt fel. Den är förstörd! Det var hennes fel. Det var en olyckshändelse. Eller hur? Be om ursäkt. Men... Tracy, be om ursäkt. Hon... Be om ursäkt! Förlåt, Duke, för att jag hade ut soppan. Och Jenny, jag är hemskt ledsen att jag förstörde lunchen och sådär. Och vem mer skulle du vilja be om ursäkt? Jag är ledsen, Elaine, för att du är min socialassistent. Och jag är jätteledsen för att du är elak. Nej, nu går du till tysta rummet och stannar där tills du har sagt förlåt till Elaine. Det gör jag inte! Jag stannar där tills hon har sagt förlåt till mig! Om jag fick problem i skolan skulle jag säga till pappa. Och han håller alltid på mig. Alla har ingen pappa, okej? Tracy har en mamma. Ja, som aldrig syns till. Och vem håller på henne då? Om vi inte hjälper henne nu kommer ingen att göra det. Det är Tracys eget dumma fel. Om hon hade gjort läxan hade hon inte behövt ljuga om att boken är borta. Men hon har gjort den. Va? Jag sa ju det till Elaine. Jag trodde det var något du sa. Nej, jag såg henne göra den i vardagsrummet. De vuxna tror aldrig på oss. Men vad är den då? Mysteriet med hemläxan som försvann. Du älskar ju att skriva. Är du säker på att du gjorde läxan? Ja, det är jag. Men jag hade inte arbetsboken så jag kunde inte läsa upp den. Men Tracy, är inte det här din arbetsbok? Nej! Om Tracy inte har gjort läxan så har Tracy inte gjort läxan. Slutdiskuterat. Då kan vi aldrig få henne att ändra sig. Möjligen om ni är henne Tracys bok med läxan i. Men vi har ju inte Tracys bok, Adele. Nu fick jag en superidé. Lyssna, du hämtar Zack och Peter. Och när blev du chef? Jag måste få den ren. Jag ska på intervju. Jag har chans att bli befordrad. Vad ska de tro om jag kommer dit och ser ut så här? Att jag inte kan tas med barn kommer de tro. Men det kan jag faktiskt, jag kan. Såklart du kan. Jag har bra hand med barn. Det är bara Tracy Beaker som inte är bra på att vara barn. Elaine. Oj vad du är blöt.
läser Tracys arbetsbok ut så här. Ja, men det står Louise på den där. Inte nu längre. Du har dina läxor i den. Inte nu längre. Du kommer få så mycket problem för det där. Men att rädda Tracy från mycket värre problem. Hur då? Genom att vi gör hennes läxa. Nej, jag gör det. Min handstil är mer lik hennes. Ja, fast min är snyggare. Okej, Isaac. Vilka frågor skulle Tracy svara på i sin läxa? Länge måste du vara här inne. Det beror på Elaine. Det kanske blir många, många, många år. Men jag bryr mig inte. För jag vet att hon kommer börja fjäska till slut. Kommer du förlåta henne då? Det beror på hur fjäskigt hon fjäskar. Tänk! Jag satt där du är. Och Tracy satt väl här, eller? Nej, hon var där borta. Hon behövde titta i en spegel. Med det utseendet. Just det, nu minns jag första uppgiften. Hon skulle beskriva sitt utseende. Ja! Ursäkta? Jag sa att du har rätt. Det är ett mysterium med Tracys läxa. Jag tror faktiskt att Tracy talar sanning. Att hon har gjort sin läxa. Kan du inte se mellan fingrarna här? Det vore katastrof. Det gyllene regeln för socialt arbete var konsekvent. Det står ju i varenda bok. Det jag funderar på är varför Tracy låtsas att boken är borta. Hon är inte den som ljuger utan anledning. Att skrika hjälper inte. Allt jag försöker säga är att ibland, Elaine, kan du vara en sån envis åsna. Du borde inte få vara i närheten av ungar som Tracy Beaker. Skriv så här. Jag har svart hår som spretar så det ser ut som att jag har sett ett spöke. Hon har fint hår. Och pinniga armar och lår som en groda skulle vara stolt över. Så är det ju inte. Nu skriver jag. Jag har ett vanligt ansikte. Med små grisögon. Så är det ju inte. Hon har bruna ögon som glittrar. Tycker du förlorar dig i dem? Nej. Jag skriver något. Vad var det mer för frågor? Vet inte, hon sa inget mer efter det. Inte förrän hon var klar. Vad sa hon då? Au. Varför? För jag kastade en kudde på henne. Hon började. Hon kastade sitt pennfack och ett hopknickat papper på mig. Papper? Ja. Skriv ett stycke om ditt hem och din familj. Och vem vill skriva om den tråkiga soptippen? Vad hade Tracy hittat på? Peter! Peter! Vart har du så bråttom? Det är något viktigt. En hemlis. Åh, jag är bra på hemlisar. Det står en massa blomlådor i ditt skjul. Det är ingen hemlis, det visste jag redan. Tracy brukar gå dit och gömma saker ibland. Sånt som hon inte vill att någon annan ska se. Jaha. Säg inte till Tracy att jag sa något. Om vad då? Ganska bra förfalskning, eller hur? Ja, inte så dum. Kommer Elaine gå på det? Sa inte Tracy att en hund tog hennes bok? Jo. Inga bitmärken? Jo, nu så. En hund skulle väl tugga hål? Vad vill du, Peter? Jag tror att du vill se det här. Det är Tracys arbetsbok. Kolla i slutet. Oh.
Jag måste prata med henne. Tracy. Hej. Du har läst den! Du har läst min läxa! Det fick du inte! Det var bara magister som skulle få läsa min läxa! Trodde du att klassen skulle skratta åt dig? Jag förstår faktiskt din känsla. Du förstår ingenting! Du är socialassistent! Stick och brinn! Men... Jag behöver egentligen inte beskriva mig själv för dig, magistern. Jag är den där som får dig att skratta. Det gör inget om du skrattar. Du skrattar för att du tycker att jag är rolig. Vissa skrattar åt mig för att de tycker att jag är konstig. Mamma skrattar aldrig åt mig. Hon ler mot mig. Hon ler när hon kommer och hämtar mig i skolan. Då blir de andra barnen avundsjuka. Hon ler när vi är ute i trädgården. Den är enormt stor. Jag kan rida ut på min ponny utan att gå hemifrån. Mamma tittar på. Och om hennes vänner bjuder ut henne säger hon: nej tack, jag vill hellre vara hemma med Tracy. Slut. Elaine, kolla vad vi har hittat. Vi har löst mysteriet med läxan som försvann. Tracy kan komma ut nu. Du vet, du trodde ju att Tracy ljög. Och du ville se Tracys arbetsbok. Men jag har ju sett Tracys bok. Så, vem är den här? Den är min. Vad misshandlad den är. En hundstal den. Säg nu ingenting. Inte förrän jag pratar klart. Jag brukar säga att om en person har haft fel så ska hon vara beredd att medge det och be om ursäkt. Du kan inte tvinga mig! Hallå, jag ber om ursäkt till dig. Du hade gjort en läxa och... Det är ju det fel som sa att du ljög. Förlåt mig för soppan. Tack. Ni verkar rätta ut ett och annat, eller? Jag tror det. Nu vet Tracy att sanningen är väldigt, väldigt viktig. Och du kommer aldrig kasta soppa mer. Ja, men jordgubbar och grädde då? Skulle det vara okej? Bara undrade. Elaine, du börjar få bråttom till intervjun. Oroa dig inte, det ser bra ut. Du är jättefin. Eller hur? Elaine, jag skulle vilja ta den här möjligheten att säga hur väldigt, väldigt fin du är. Men... tyvärr kan jag inte det. Varför? Nej, för nu vet jag att sanningen är väldigt, väldigt viktig. I can make my work come true. My work come true. All my dreams will see.